Kände du någon liksom skuld eller skam när du fick den, just den här diagnosen, just lungcancer som är så förenat med rökning eller förknippat med rökning? Finns det liksom, fanns det någon direkt känsla av skuld eller skam när du fick det? Det, så är det ju. Alltså jag tänkte ju att jag har 33 år, du har rökt på dig det här. Det är klart att man skäms, det är klart att man ångrar sig och önskar att man inte hade gjort det, men det är så dags nu. Anna-Karin började röka när hon var 12 år. När hon drabbades av lungcancer kände hon en skuld och skam över att hon själv hade rökt sig till sin sjukdom. I det här avsnittet pratar vi om den känslan och om fin och ful cancer. Välkommen hit, Anna-Karin. Tack snälla. Till att börja med bara, hur såg ditt liv ut innan du fick cancer? Jag jobbade, hade ett jobb som jag trivdes fantastiskt bra med. Jag hade börjat en alldeles ny tjänst så inom min förvaltning då. Och var jättepeppad och taggad på den. Tränade mycket. Jag har familj, och två vuxna barn och två barnbarn och en hund. Så det var liksom, det var mitt liv så. Hade du haft någon tanke någon gång under ditt liv eller en oro för att du skulle kunna drabbas av cancer? Ja, absolut. Jag har ju rökt många år. Och det har ju funnits med hela tiden. Även om man som rökare, eller jag som rökare i alla fall, förträngde det och tänkte att nej, men inte jag, det händer inte mig och så vidare. Mm. Så. Jag tänker, du sa att du har rökt många år. Då kan jag tänka mig bara att under de här åren att det har ändrats ganska mycket på hur man ser på rökning eller vad man vet om rökning. Ja. Från början, när du började röka, hur såg man på rökning då? Nej, men jag kommer ihåg när jag började röka. Jag kommer ihåg att jag stod i ett P-hus, ett parkeringsgarage i Södertälje med ett litet paket Glenn. Och tryckte i mig det där för att jag skulle lära mig röka tillsammans med min bästis. Det var så det var då, för då var det tufft att röka. Så. Hur gammal var du då? 12. Ja. Mm, så när jag rökt sedan dess. Och innan dess så var jag ju passiv rökare eftersom mamma rökte. Hemma, hon rökte i bilen. Hon rökte, det gjorde man på 50- och 60-talet i Sverige. Så det är sant som du säger, det har ändrat sig jättemycket. Och kommer du ihåg när det liksom började bli så att du funderade på nej, men gud, det här är ju farligt. Vad ska jag göra? När kom du till den insikten? Ja, jag försökte ju några gånger. Jag slutade för 9 år sedan. Åren före det, alltså 5 år innan det, gjorde jag ett flertal försök att sluta. Men lyckades inte. Det är svårt att sluta röka. Varför tror du att du inte lyckades? Därför att jag tror att jag var för envis. Jag tog inte riktigt hjälp. När jag tog hjälp, då fungerade det. Då använde jag de här plåstren. Och sen så satt jag skrev till och med tiden när jag skulle byta dem. Och gjorde det precis by the book. Jag läste allt jag kom över och jag ringde sluta röka linjen och jag gjorde allt. Och då funkar det. Mm. Men du säger att du hade varit orolig och tänkt mycket på att du skulle kunna drabbas av cancer. Tänkt mycket, men tänkt på det. Tänkt på det, ja. Dina nära anhöriga, familjen och så, har de varit på dig och velat att du ska sluta eller hur? Nej, inte. Ja, det är klart. Jo, jag ska inte säga så där, för min son han avskydde att jag rökte när de var små. Så. Och visst, men sånt där förtränger man som rökare, så förtränger man såna. Och man går inte och tänker att jag får cancer, utan det ploppar upp någon. Rädslan ligger ju där, tror jag, hos de allra flesta som röker. Mm. Idag vet vi ju. Och du slutade för, sa du, 8 år sedan? Ja, nej, 9 år sedan. 9 år sedan. Och när du hade slutat, försvann oron för att bli sjuk då? Nej, det gjorde det inte, för jag hade ju som sagt läst väldigt mycket innan jag slutade. Så jag visste att om jag klarar mig i 10 år, då har jag halverat chansen att få lungcancer. Det är det som jag läste mig till. Jag klarar mig 9. Så, eller 8. Mm. För sen då, så vad har hänt? Du har fått lungcancer. Ja. Mm. Jag sökte primärvården för att jag var trött. Och då hittade man en tumör.
De skickade dig på lungröntgen då? Eller vad, hon gjorde det med en familjeläkare, en fantastisk familjeläkare. Som tog det på allvar. Och alltså, bara söka för trötthet, det kan man ju tänka sig att man kanske bara skulle kunna vifta bort. Men hon undersökte hela mig och sa hon att nej, du måste gå och röntga, det låter inte så. Det låter konstigt i din lunga. Så. Mm. Och då fick du det beskedet ganska snabbt? Då fick jag det beskedet ganska snabbt, precis. Jag fick komma tillbaka till henne och hon berättade. Sen hade hon ordnat en tid dagen efter på lungkliniken hemma. Så jag fick komma till en specialist där. Då. Mm. Kan du liksom backa tillbaka till det beskedet när du fick veta att du hade cancer och komma ihåg hur du kände? Ja, den det glömmer, jag glömmer inte det. Det sitter ju liksom inne. Jag satt ju i stolen, jag hade min dotter med mig. Och sitter inne hos läkaren. Och då, det är ju ingen som säger att du har cancer vid det tillfället. Utan det de säger då innan biopsier och allt sånt där är klart. Det är att vi misstänker att du har cancer. Och den här läkaren var erfaren, så hon sa att jag är ganska säker på att du har cancer. Och det blir ju... Ja, det är konstigt. Det känns som man ska ramla, sjunka. Man tappar fotfästet helt och hållet. Fast man sitter ner i ett rum som är jätteknepigt. Och så vill man inte utsätta sin... Jag hade Johanna med mig. Jag ville ju skydda henne också. Samtidigt som man blir förtvivlad själv. Mm. Så. Mm. Hur reagerade din dotter som du berättar om och din närmaste familj, vad var deras reaktion när det här hände? Nej, men alltså jag tror att det, ja, det blev chock helt enkelt. Såklart. Och det var mycket, vi grät allihop och vi var jätteledsna. Det var, ja, det var en krisreaktion i hela familjen. Blev det. Mm. Såklart. Kände du någon liksom skuld eller skam när du fick just den här diagnosen, just lungcancer som är så förenat med rökning eller förknippat med rökning? Finns det liksom, fanns det någon direkt känsla av skuld eller skam när du ja, fick det? Ja, så är det ju. Alltså jag tänkte ju att jag har 33 år, du har rökt på dig det här. Det är klart att man skäms, det är klart att man ångrar sig och önskar att man inte hade gjort det, men det är så dags nu. Mm. Mm. Kände du att andra skuldbelade dig eller att vården på något sätt gav dig någon slags hint om att du får skylla dig själv? Liksom? Nej, inte så mycket vården, men däremot så tycker jag tycker att det finns det i omgivningen. Så. Och jag märker det kanske allra tydligast bland oss som har lungcancer, för den som har lungcancer som inte har fått av rökning, den är väldigt snabb att tala om det, för jag har aldrig rökt. Så. Det speglar väl samhällets syn, tänker jag. För det, lite så är det. Att lungcancer och gyncancer då, tror jag är de här cancerna som är jobbiga och lite skuldbelagda. Så. Men hur tänker du? Jag tänker att det är många, man vet ju idag att alkohol och rökning och osunt levnadssätt påverkar oss att kunna drabbas av flera cancersorter, inte bara lungcancer. Utan varför tror du varför tror du att det är så, just lungcancer är så skuldbelagt? Jag vet inte, jag har ingen men alltså, om jag träffar någon eller om du träffar någon som har bröstcancer, så kommer de aldrig att berätta att första frågan de får är, har du inte motionerat eller har du ätit för lite sallad? Eller, det existerar inte. Men jag får alltid frågan, har du rökt? Har du rökt? För det tror man kanske inte, men så är det ju. Mm. Men jag bemöts alltid med den frågan. Och sen när jag säger att jag har rökt, då är liksom diskussionen slut. Men vad skulle du vilja säga då? Eller vad säger du då? Nej, jag säger ju att jag har rökt i 33 år. Därför att jag tänker inte skämmas för det här. Jag tycker att jag har... jag vet hur svårt det är att sluta röka. Och jag tycker att vi har samma rätt som alla andra. Vi ser inga lungcancergalor. Vi ser ingen lungcancermånad. Det är väldigt tabu sådär. Och vi vet ju idag att flest kvinnor
dör i lungcancer idag. Lungcancer är den cancersort som dödar flest kvinnor i Sverige idag. Men det är väldigt tyst om det. Mm. Mm. Vi har ju, jag tänker att vi har redan fått ett potentiellt dödsstraff. Vad mer liksom? Men tror du inte, jag tänker att det finns ju några cancersorter där det är dålig prognos. Lungcancer hör ju tyvärr fortfarande dit. Ja. Vilket innebär att det är, de patienterna som får det kanske inte är tillräckligt starka för att skapa stora patientorganisationer eller så. Tror du att det kan ha med det att göra? Att det är ett för litet patientnätverk som liksom kan lyfta det här? Ja, jag tror att det kan vara en del i förklaringen. För det första så är många som får lungcancer äldre. Så. Men jag tänker att det ökar också. Och med tiden så blir ju behandlingarna allt bättre. Så vi blir ju många som överlever många år i lungcancer. Men jag tror att det är en del i förklaringen, absolut. Du var också inne på det här att de som får lungcancer som inte har rökt syns väldigt mycket och hörs mycket. Och så. Kan det liksom inte vara bra då att de, vad ska man säga, de visar ansiktet utåt att det är någonting som vi ska uppmärksamma, att det är faktiskt inte bara rökare, om det nu finns en sån bild hos folk att ja, men man får skylla sig själv, att det kan vara bra att få fram att vem som helst kan drabbas. Jo, det är säkert bra, men det hjälper inte till att få stopp på rökningen, tänker jag. Och det är det som jag tycker att vi borde rikta in oss mera på, att få stopp på rökningen. Det är liksom det som är viktigt. De är inte representativa för lungcancer. Så om du tänker på cancergalan till exempel, så var det en man som medverkade där som hade också samma, han hade också lungcancer men aldrig rökt. Så. Och det är de som får synas någonstans. Det är i alla fall min upplevelse och även många andras. Men vad ska man göra för att få stopp på rökningen, tror du? Det är såklart ett jättestort, en stor fråga. Men vad tror du att man kan göra? Men jag pratade med en sköterska idag som sa det att jag skulle så hemskt gärna vilja skicka alla mina som går på rökavvänjning på spirometri. Där man kollar lungorna. Men jag får inte det, sa hon. Därför att då, om det visar någonting på spirometrin, då måste man ta hand om det. Och då blir det en kostnadsfråga. Så att jag tänker att det finns massor att göra. Det finns, det är en politisk fråga som behöver prioriteras. Precis. Om man tänker då den här, man nu pratar om fin och ful cancer, du var inne på lungcancer och gynkancer. Vilka är de fina cancerna, tänker du? Ja, fincancer, jag tänker bröstcancer är väl ett exempel. Så. Där man aldrig hört talas om att det är ditt eget levnadssätt som har påverkats, trots att det kommer en cancerprevention som talar om att det faktiskt är så. Men det nämns aldrig. Så. Och det ska forskas på bröstcancer, det är inte det jag säger. Men de här skillnaderna syns också i forskningsanslagen. Så. Tror du att det har att göra med att det är i högre grad yngre personer som drabbas av till exempel bröstcancer, att det är därför man, allmänheten kanske tycker att det är mer hemskt, eller vad man ska säga. Ja, det kan vara så. Eller vad kan det bero på? Ja, det kan vara så. Och sen att det inte är, det är en fruktansvärd sjukdom. Inte, jag säger ingenting annat, det är absolut. Men vi har kommit väldigt långt där. Det är färre som dör i bröstcancer idag. Mm. De har en mycket bättre prognos. Mm. Och då behöver man rikta om forskningen. Tänker jag. Mm. Mm. Vad tror du att man ska göra för att försöka få bort den här fulstämpeln? Du var inne på att man ska jobba med rökstopp och sånt. Det är en sak för att minska insjuknandet i lungcancer kanske. Men för att få bort den här fulstämpeln som du pratar om, vad tror du att man ska göra? Jag vet inte. Jag har jobbat med människor, jag har jobbat med missbrukare och sådär. Jag vet att den här inställningen finns även där. Så det ligger nog bland människor. Men jag tänker att om vi som faktiskt har rökt och som har fått lungcancer, för det är vi som är majoritet i den här patientgruppen, om vi faktiskt kan börja prata om det och tala om det, att ja, men så här är det, och inte smyga undan och skämmas och tänka att ja, men jag rökte, jag fattade inte bättre och jag klarade inte av att sluta, och sätta in insatserna så att folk får hjälp med att sluta. Upplever du att du sa att du inte kände att du fick någon, liksom blev skambelagd eller skuldbelagd av vården. Har den här frågan tagits upp
när du har behandlats eller gått på dina läkarbesök? Har ni pratat om den här liksom skammen och skulden någonting? Nej, ingenting. Man har ju frågat såklart, röker du? Nej, jag röker inte. Då är diskussionen slut. Så, man har inte pratat någonting. Hade du önskat att någon hade tagit upp det? Ja, det kanske hade varit bra. Hade du haft ett behov av att gå i någon slags terapi och prata om de här känslorna? Eller hade det liksom, hur hade du velat att det skulle se ut, det stödet? Nej, men mera kanske att man hade att vården hade lyft det. Att du kan bli bemött så här. Så. Därför att det är den här synen vi har. Kan jag tänka. Mm. Så. Har du kunnat prata med dina kompisar eller anhöriga om den här känslan? Ja, absolut. Det har vi gjort. Och det är ju det är viktigt att kunna prata med nätverket runt omkring. Så. Och lika som det är viktigt att inte döma de som fortfarande röker. Jag har vänner som fortfarande röker som inte förmår att klara av att sluta. Så. Mm. Och då menar du att du har, alltså inte vänner som har blivit sjuka i cancer utan människor som fortfarande är friska men ja, röker. Precis. Ja, som trots att du har blivit sjuk inte förmår sig i sluta. Nej. Fast de uppger att de gärna skulle. Mm. Mm. Hur ser ditt liv ut nu? Går du på behandling eller vad? Just nu är jag behandlingsfri. Jag ska börja en ny behandlingsvända här inom kort. Och jag arbetar halvtid. Jag tycker om att jobba. Så jag jobbar halvtid. Och sen så försöker jag träna i den mån jag kan. Jag tycker det vill jag ha kvar. Så. Och det går ju så där ibland under cytostatika behandlingarna. Men för det mesta så har det funkat. Att gå ner och köra några pass på Friskis och Svettis och så. Det är skönt. För du har fått behandling en omgång? Jag har fått tre omgångar. Tre omgångar med behandling, ja. Och det tar sig inget vidare, men forskningen går framåt. Mm. Men, och det är cellgifter du har fått? Du har inte fått strålning? Eller? Jag har inte fått strålning, men jag har fått en immunterapi också. Och den vet inte heller. Det är fel mutation på min cancer. Det här är ju en helt ny värld. Det är mycket att lära sig. Mm. Så nu ska du prova en ny sort? Nu ska jag prova en ny sort. Ja. Och det är cytostatika. Just det. Och syftet är att hålla cancern tillbaka eller att du ska bli botad? Jag kommer inte att bli botad. Jag har ju cancer i stadie 4, säger man. Då är det spridd lungcancer. Adenokarcinom som är... Det går inte att bota, men man kan hålla den hålla i schack, förhoppningsvis. Och hur tänker du kring det? Det är ju en svår sak att säga förstås, antar jag. Men hur tänker du kring det? Hur förhåller du dig till att du tänker att du inte kommer bli botad? Nej, alltså jag var på läkarbesök med min son var med mig den gången när han talade om att jag hade stadie 4. Och då hade jag läst innan att stadie 4 innebär att 25% är döda inom ett år. Så att jag försökte förhandla med läkaren där och få det till stadie 3B. Så det var den reaktionen. Sen har det ju sjunkit in sen dess. Det är klart att jag tänker att alltså den här cancern kommer att döda mig. Frågan är inte om, utan frågan är när. Så. Och då blir det här att försöka. Ja, här och nu. Så. Och hur klarar du det? Kan du säga något som gör att du liksom klarar av att sitta här idag och prata om det och kunna liksom leva här och nu? Ja, alltså jag tycker att det går, alltså vardagen är jätte... Jag är så himla glad att jag har ett jobb. Och att jag har mina jobbarkompisar och att vi liksom... För där tänker inte jag cancer. De frågar mig såklart men, och hur det är och sådär. Men det är inte alls mycket prat om cancer. Så. Och det är skratt och det är liksom... Ja, det blir en tillflyktsort, jobbet. Ett ställe där du liksom kan glömma det lite grann. Ja, ja. Precis. Och då får man perspektiv på det hela. Sen under tiden, jag menar, nu har vi varit i den här resan i 1,5 år. Och man lär sig, man accepterar. Så. Tiden går. Så. Och det är likadant för ungarna också. I början var det väldigt mycket, ja, men där är vi inte än. När jag ville börja prata praktiska saker, för det kommer ju att komma dit kanske. Att vi behöver prata om vissa saker. Och då har de tidigare sagt att ja, men där är vi inte än. Medan nu
kan vi ta det, nu kan vi ha den diskussionen. Så att, jag känner igen det från tidigare samtal som vi har haft här i podden, att just det här med att liksom ta en sak i taget, en dag i taget, eller ja, en vecka, eller en behandling. Och det låter som att du också försöker lite så, och jag tänker, ja, nu har du en ny behandling på gång. Blir det att man lever liksom i, nu ska vi se om den här behandlingen hjälper, och annars så blir det, tar vi det sen. Att, ja, att men man så, lever, blir det. Mm. Så blir det. Och det är ju mycket väntetider inom cancervården. Det är ju hela tiden väntetiden på provsvar. Har den här behandlingen funkat? Så det har jag liksom lagt ner att gå omkring och ogga på. Utan den tiden jag väntar, då går jag förhoppningsvis uppåt efter cellgifterna. Så den tiden försöker jag ta tillvara istället. För det är mycket så, tyvärr. Såklart. Mm. Mm. Stort lycka till med din kommande behandling, och framtiden får avgöra. Men det är, som du säger, otroligt mycket positiva nya läkemedel som kommer. Ja. Och jag önskar dig all lycka till. Tack för att du var med. Ja, men tack snälla för att jag fick vara med. Tack. Då har jag Martin Sandelin i studion. Martin är lungcancerläkare här på Akademiska sjukhuset. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur reagerar du på det Anna-Karin berättar? Ja, det är nog en ganska typisk historia, tror jag, som många har gått igenom. Känslor som många känner i samband med sin diagnos. Du säger att du tror att det är en typisk berättelse. Känner du igen beskrivningen av att det finns fina och fula typer av cancer? Mm, ja, jo, men det gör man, absolut. Så är det. Det tror jag är ett ganska välkänt faktum. Det finns en del forskning som visar att det faktiskt förhåller sig på det sättet också. Kan du själv ge något exempel på någon cancersort som räknas som mer fin? Alltså, det här blir ju väldigt konstigt såklart att diskutera i de termerna, för att det är naturligtvis så att cancer är cancer, och det finns ingen fin och ful cancer. Men när man ser till exempel forskningen då, som är gjord kring stigmat i samhället, och både för patienter och vårdpersonal och icke-drabbade personer då, så är ju till exempel bröstcancer en sån här cancersort som ofta liksom framhålls som, ja, det finns väldigt mycket sympatier kring det finns mycket, ja, många tänker på det, och det finns någon form av känsla kring att det är en cancer som ja, är det man kanske skulle säga då, fin cancer. Varför tror du att det är så? Det är jättemånga olika orsaker, tror jag. Dels så är det en cancersort som vi ganska tidigt har kunnat uppmärksamma och kunnat börja behandla. Det har funnits effektiv kirurgi till exempel under lång tid. Och det drabbar också yngre personer i hög utsträckning. Och det är klart att, ja, kombinationen av att det är yngre personer och med att man dessutom faktiskt kan bota många, gör att det finns många överlevare som kan berätta historien om hur det var att drabbas av cancer och kunna driva patientföreningar och så vidare. Och just patientföreningarnas roll är otroligt stor i att, om man ska prata om det som att marknadsföra cancern, att visa att det här är faktiskt någonting som drabbar alla. Är det därför det finns också bröstcancergalor och rosa bandet och syns väldigt mycket i media? Är det för att det är så stark patientnätverk kring det? Det är absolut en anledning, definitivt. Jag tror att det finns säkert många olika aspekter. Alltså, dels att det finns en väldigt stark patientförening. Det är många som drabbas av bröstcancer. Det är ju en av de absolut vanligaste tumörformerna. Och många patienter överlever, kan vara med och stödja. Det kan samlas in mycket pengar. Det finns ett driv kring tumörformen som gör att ja, det finns ett sug efter att skapa en gala också, så att säga. Så att, ja. Men den här attityden då, om man säger fin och ful cancer, för nu använder vi ändå de termerna, även om de kanske är tveksamma, men tror att den här attityden att det finns fina och fula cancersorter, tror att den finns, förekommer hos de som jobbar inom vården? Alltså, man vill ju inte tro det, men där är det tyvärr så att de studier som är gjorda har visat just på att även vi i vården påverkas ju naturligtvis av de här känslorna som finns kring varför man drabbas av sin cancer och så vidare. Där har det ju blivit mycket så att till exempel då lungcancer har stigmatiserats mycket utifrån att det är en riskfaktor som är så otroligt stark för att drabbas av lungcancer, nämligen rökningen då, såklart. Och jag menar, hur gärna jag vill tro att man inte
på något sätt påverkas av den känslan, så är det ändå så att man i studier har visat att även vårdpersonal har de här attityderna, och att patienter upplever ibland att de blir behandlade på ett annorlunda sätt, vilket ju är jättehemskt. Anna-Karin berättade att hon inte upplevde att hon hade liksom känt den här skulden från vårdens sida. Mm. Men att hon ändå kände en enorm skam och skuld när hon fick beskedet. Jobbar ni som läkare någonting med att minska det här skuldbeläggandet? Ja, alltså det hoppas jag att vi gör. Man kan väl säga att lungcancer är ju en diagnos som, det är så enormt trauma ofta när man får den här diagnosen, så att jag tror att den här skulden och skammen och så vidare, den kanske kommer smygande efter den här initiala chocken har lagt sig lite grann ofta. Och det är klart att kommer det upp så diskuterar vi det naturligtvis. Men sen så har vi ju en lite kluven roll där, för att vi som läkare vill ju samtidigt att är det en patient som fortfarande röker, så är det jätteviktigt att man försöker sluta röka. Det gör att man har bättre chans att lyckas med en behandling, att komma igenom kirurgi, att man har bättre effekt av strålbehandling och så vidare om man har slutat röka. Så att där blir det ju, man tvingas ju balansera det mellan att å ena sidan då verkligen försöka få bort rökningen ur patientens liv, samtidigt som man naturligtvis inte vill skuldbelägga patienten som person för att de röker. För jag menar, det är inte mitt jobb att göra det på något sätt, utan det är ju ett personligt val eller en vana som man har råkat tillskansa sig. Men om man har fått lungcancer i ett, vad säger man, långt kommet stadium och man vet att man kommer dö av sin sjukdom, är det inte då risk att man som patient känner att amen, det är skitsamma om jag röker nu, jag kan väl lika gärna röka den sista tiden jag har kvar? Men du säger att man har en vinst av att sluta. Så är det absolut. Vad har man för vinst av att sluta? Vinsten man har av att sluta är att det beror ju så himla mycket på, va? Och jag skulle vara ärlig att jag tycker ju att min roll som läkare i en palliativ situation är att kunna se till vad är bäst för den här patienten just nu. Och det är klart att i vissa lägen så, när jag inte kan erbjuda någon behandling alls, så kan det vara så att man kan känna att men cigaretterna är ändå någon form av tröst. Jag menar, den sämsta tillfället att sluta röka är ju egentligen just när man har fått en svår chock. Det är då man liksom känner behov av att dra upp de här cigaretterna. Så att, ja, jag menar, jag tycker generellt sett vi har blivit så pass, det är en del i ett nytt tänk kring lungcancerdiagnosen. Förr i tiden så var vi ganska nihilistiska tyvärr, och det var många, bland annat här hos oss då på Akademiska, så vet jag att våra rökavvänjare sa att liksom de fick nästan minst remisser från oss lungcancerläkare, och det tror jag lite grann har att göra med att vi levde i det här och vi hade acceptans för oss där. Men i och med att vi faktiskt nu vi har fantastiska mediciner, vi satsar jättemycket på att försöka få kirurgi till patienter som tidigare inte var möjliga att operera, då måste vi också börja se att då måste vi optimera varje enskild faktor, och där är rökningen också någonting som vi måste adressera. Men hur hanterar man en patient då som fortfarande röker efter att de har fått ett cancerbesked? Vad gör ni för att få dem att sluta? Det är väldigt individuellt, och som jag sa, är det en patient som jag upplever har nytta av att sluta röka, så i princip en patient som jag kommer behandla på något sätt, då brukar jag vara ganska frank och säga att jag menar, nu får du faktiskt sluta röka. Det är liksom, jag har mediciner som jag kommer ge dig och som förhoppningsvis kommer att göra att du lever längre, men du motverkar den effekten och kanske gör att det blir farligare att ta de medicinerna på grund av biverkningar och så vidare om du röker. Och jag menar, du får skaffa en annan ovana eller någonting. Alltså, sluta rök, det är färdigrökt. Och i det läget så tycker jag att jag kan inte säga mycket annat. Och det kanske är, det finns väl en del av skuldbeläggande i det kanske, men i grund och botten så handlar det nog inte egentligen om att föra över, för det, jag förstår att det är ju någonting, en situation man har hamnat i, men just i det här läget så handlar det om att nu ska vi göra den bästa situationen, och då måste man faktiskt adressera det här problemet, att rökning är ju det som för en patient som har rökt under många år i allra största sannolikhet har gjort att cancer faktiskt finns där, och nu ska vi försöka behandla den. För det som händer om man fortsätter röka är att medicinerna eller strålbehandlingen inte fungerar lika bra, är det så? Och biverkningsriskerna ökar vid till exempel strålbehandling. Så att, det är definitivt alltså medicinskt motiverat att sluta röka, och det är ju precis som
i många andra, i det vi kallar för elektiv vård, alltså där man lite grann kan välja, ska vi ge den här vården, ska vi inte ge den, ska vi operera en utslitet knä, då kräver man ju faktiskt att man ska sluta röka, för att annars är riskerna så pass stora. Och med mera effektiva behandlingar och så vidare inom onkologin, så tycker jag att då kan vi börja ställa högre krav där också. Det är inte så att vi inte ger behandling om man inte slutar röka, men jag tycker att man kan trycka på, just för att det är faktiskt en väldigt viktig del i att klara av behandlingarna och att göra sitt, ja, optimera kroppen. Anna-Karin pratade om att forskningsmedel fördelas ojämnt, anser hon. Känner du igen den beskrivningen? Så är det definitivt. Och framförallt så har det varit så. Och där har man ju sett, där har lungcancer bland annat då varit en av de diagnoser som inom onkologin som haft förhållandevis lite medel, om man ser till antalet drabbade och sådär. Om det handlar av att det är, om att det är fin och ful cancer, eller om det handlar om att vi doktorer kanske har satsat på andra tumörformer, eller att lungcancer har traditionellt sett i Sverige behandlats inom lungkliniker, och lungklinikerna handlar en massa andra diagnoser och sådär, där de kanske satsar sina forskningsresurser på. Jag kan inte svara på om det bara handlar om attityder, men jag tror nog att det kan finnas en del av det hela handlar om att det har funnits en nihilistisk inställning kring lungcancer. Det har varit en av de här hopplösa cancersorterna som man liksom inte kan bota om man inte hittar det så tidigt som man kan operera bort det. Men det där har förändrats, och nu sista 5-6 åren så vet vi att det satsas enorma summor på lungcancerläkemedelsutveckling, och vi har liksom nu börjat glida om många andra diagnoser. Så det finns en positiv utveckling där man har börjat förstå att det här är faktiskt en cancer som vi kommer kunna få bukt med på sikt också. Mm. Men det du sa, det satsas på, alltså vem bestämmer vad, hur forskningsmedlen fördelas? Delvis så är det ju så att forskningsmedel fördelas utifrån vilken forskning som bedrivs. Så att det handlar ju om att det måste finnas forskare som söker medel från olika fonder och så vidare. Sen så är det ju också hur olika fonder, cancerfonden, hjärt-lungfonder etc. liksom, hur de väljer att prioritera sina medel. Och jag hoppas ju att de naturligtvis, och det tror jag, att de styrs av en vetenskaplig, utifrån vetenskapliga frågeställningar. Men det är klart att det finns också en del i det hela. Så om man ser till exempel cancergaler och sådana insamlingsevent och så, där är det så att lungcancer, vi har ingen lungcancergala i nuläget, och det kanske vi borde ha egentligen. För det är klart att alla medel är ju otroligt välkomna i kampen mot cancer och lungcancer. Men är det då egentligen cancerfonden och så som skulle se till att det finns lungcancergaler, eller är det patienter som skulle driva det, eller varför finns det inte lungcancergaler? Jag tror att det är så tyvärr då att just lungcancer, patientföreningen som tidigare till stödet som heter Lungcancerföreningen. Den har haft jäkligt tufft helt enkelt. Alltså det är många som drabbas av lungcancer och blir botade, har fått en sån enorm chock och vill komma vidare. Det är inte så att man spontant går in och börjar engagera sig för andra patienter, tror jag. Och det är relativt få som blir botade, och det är en patientgrupp som är äldre, så man kanske har andra intressen, eller man kanske inte orkar mer riktigt att engagera sig så hårt som man gör när man är yngre. Nu har det där delvis svängt, och Lungcancerföreningen har blivit mycket starkare och har börjat anordna en liten årlig event där vi diskuterar lungcancer och så vidare. Men, och förhoppningen är väl att man kanske på sikt kan ha någon form av liten gala. Men ja, jag tror att det är nog en tidsfråga, och jag menar, mycket handlar om att vi måste ha patienter som börjar bli som får så pass bra behandling så att de faktiskt kan leva kroniskt med sin sjukdom, och då kommer in i att det blir en naturlig del att engagera sig också i kampen för diagnosen, för det det handlar om. Mm. Så man kan ana en positiv trend kanske? Det tycker jag absolut. Alltså, ja. Som lungcancerläkare så har de sista 5-10 åren varit helt enorma. Det vittnar alla kollegor om, att det är en utveckling som ingen hade kunnat förutspå. Och bara de sista 3 åren har det bara rusat iväg. Så att vi har en otrolig optimism i vårt fält nu. Mm. Ja, men då får jag säga tack till dig för att du var med. För andra gången faktiskt i podden. Mm, tack. Tack. Och tack till alla er som lyssnat. Vill ni lyssna på oss igen finns alla avsnitt tillgängliga på vår hemsida www.enpoddomcancer.se.
eller i din mobilapp där du lyssnar på poddar. Om du vill komma i kontakt med oss finns vi på mejladressen enpoddomcancer@akademiska.se. Hej då!